Seniornet är en verksamhet som är ideell och som finns över hela landet. Vi ska se till att Täbys pensionärer inte är kvar i den digitala dimman. Jag har aldrig liksom varit intresserad av den här tekniken då, men jag förstår ju liksom mer och mer att jag behöver lära mig. Och sen det här sociala också tycker jag är viktigt, att man träffar andra och sen kommer man ut lite grann och man kan ju gå hit bara för att umgås. Det är jättefint. Täbys pensionärer kommer att få lära sig den digitala världen, att använda internet framför allt. Jag har ju lärt mig allt. Jag kan väl inte så mycket, men att jag har ju lärt mig från grunden.